godhet är Guds närhet. Hans härlighet brinner över oss. Han vill låta elden falla ner över dem som ropar och ber. Vi vill se Gud, vi vill se Gud i detta land. Herre, kom nu, sänd vårt hjärta i brand. Ifrån norr till söder, den förväntan som blöder. Ifrån väster till öster, hörs ett rop från tusen röster. Välkommen till Frälsningsarméns nationella bönedag. Ja, vi vill se Gud i detta land. Från norr till söder, från väster till öster. Så vill jag, så vill vi vara en del av de där tusen rösterna som ropar till Gud. Vi vill se Gud i detta land. När vi läser i andra krönikeboken i Bibeln så kan vi se där de första kapitlen och hur kung Salomo, han fick bygga templet. Och när vi kommer en bit in där i kapitlen så kan vi också se själva tempelinvigningen. Och då ber Salomo en lång, lång bön. Och sen när vi kommer fram i kapitel 7 så läser vi följande. När Salomo hade slutat sin bön kom eld ner från himlen och förtärde brännoffret och slaktoffret, och Herrens härlighet uppfyllde huset.
Prästerna kunde inte gå in i Herrens hus eftersom Herrens härlighet uppfyllde Herrens hus. När alla Israels barn såg hur elden kom ner och såg Herrens härlighet över huset, föll de ner på den stenlagda gården med ansiktena mot marken och tillbad Herren och tackade Herren, för han är god och hans nåd är evig. Vi har tillfrågat 9 kårer utöver landet att ta oss med i lovsång och tillbedjan och att dela ett bönämne med oss, ett bönämne som ligger starkt på deras hjärtan. Kommendörerna Marianne och Clive Adams kommer också att medverka med en hälsning och med undervisning. När du nu är med via skärmen den här dagen och du upplever hur Guds ande liksom pockar på och du känner hur det börjar bubbla inom dig och du bara känner att men jag vill också nu få vara med och be ut över det här bönämnet. Pausa då själva spelningen och så ber du ut det som Herren har lagt på ditt hjärta. Och när du har fått be ut det som du ska be ut, så bara startar du upp spelningen igen och fortsätter och är med under dagen. Jag önskar dig Guds välsignelse. Ty så älskar Gud vår värld att han gav sin enda son, så att den som tror inte ska förgås utan leva i evighet. Jag håller fast vid hans kors. Jag håller fast vid Gud mitt hopp. Han är den som räddat mig. Han är Hej, Övik här. Robert heter jag. Vi vill i den här nationella bönedagen
få nämna vårt bönämne som är frälsning och bevarande i tron. Vi har ju många här på kåren som vi vill se bli frälsta, som går på vårt soppkök bland annat och så vidare. Och utifrån tre bibelord vill jag använda i den här bönen. Det första är från första Korintherbrevet. Där det står att varken den som planterar eller vattnar betyder något, säger Paulus, utan bara den som ger växten. Och där vill vi tacka Herren för att vi får vara med och vi får vattna och vi får så i den här jorden här som Herren har förberett. Hjälp oss att förstå vår roll där. Och det andra bibelordet är från Matteus 9 kapitlet. Där står det att Jesus när han såg folkskarorna förbarmade han sig över dem, för de var slagna som får utan herde. Han säger till sina lärjungar att skörden är stor, men arbetarna är få. Be därför skördens herre att han sänder arbetare till sin skörd. Och det vill vi be om, att få vara arbetare i skörden. Att få knyta kärvar som Herren har gjort redan. Och vi ber att vi ska få vishet och förstånd att göra på rätt sätt så vi inte plöjer i färdig skörd, utan vi får vara med och bärga. Och det sista ordet är från Kolosserbrevet. Där säger Paulus att målet är att ni ska leva värdigt Herren, behaga honom på alla sätt genom att bära frukt i olika slags goda gärningar och växa i kunskapen om Gud. Där vill vi be att vi ska få vara en växtplats, att vi ska få tillsammans få bära frukt. Och att vi kan hjälpa varandra att få bli bevarade i tron. Att vi får bestående livsförvandlingar när man blir frälst. Som får hålla ända in i evigheten. Det ber vi om. Vi ber tillsammans. Jag tackar dig Herre för att vi får vara med och vi får så och vi får vattna. Men det är du som ger växten Herre. Lär oss Herre att förstå våran roll. Att vi inte tar på oss det ansvar som inte vi har Herre. Utan att vi på rätt sätt får så och vattna. Det tackar vi för, Herre. Och vi ber här att vi ska vara skördarbetare. Att många ska vara skördarbetare i den här församlingen och i hela Sverige. Att den skörd, Herre, som du redan har sett till att den har växt och vitnat, Herre. Att den ska få bli bärgad. Att vi ska få vara skickliggjorda, Herre, till att bärga skörden. Det ber vi om, Herre. Och så ber vi Herre om att vi ska få vara en växtplats där folk kan bli bevarade. Att livsförvandlingen får bli bestående. Tillsammans kan vi få bära frukt Herre i ditt rike genom Jesu Kristi gärning. Amen. Tack från Örnsköldsvik. Vi önskar er ett gott nytt år och en god fortsättning på 2021. Och vi ber om att Herren ska välsigna folket i detta året. Jag ska läsa ifrån Josua kapitel 1 och de första 9 versen. Och det har som överskrift befallning att inta landet. När Herrens tjänare Mose var död sade Herren till Josua, Nuns son, Moses tjänare. Min tjänare Mose är död. Bryt nu upp och gå över Jordan, du och hela folket, in i det land som jag ska ge åt Israels barn. Varje plats där ni sätter er fot har jag gett er som jag lovade Mose. Från öknen till Libanon och ändå till den stora floden Eufrat över hela hetitternas land och till stora havet västerut ska ett område sträcka sig. Ingen ska kunna stå emot dig under alla dina livsdagar. Så som jag var med Mose, så ska jag också vara med dig. Jag ska inte lämna dig eller överge dig. Var stark och frimodig, för du ska så, som arv åt detta folk fördela det land som jag med ed har lovat deras fäder att ge dem. Var bara stark och mycket frimodig. Så att du håller fast vid och följer all den undervisning som min tjänare Mose har gett dig. Vik inte från den vare sig åt höger eller åt vänster, så ska du ha framgång vart du än går. Låt inte denna lagbok vara skild från din mun.
Tänk på den både dag och natt, så att du håller fast vid och följer allt som är skrivet i den. Då ska du lyckas på din väg och då ska du ha framgång. Har jag inte befalat dig att vara stark och frimodig? Var inte rädd eller förfärad, för Herren din Gud är med dig vad än du går. Och i det tredje kapitlet och det femte verset så läser vi det här. Och Josua sade till folket: helga er, för imorgon ska Herren göra under bland er. Må Gud välsigna sitt ord. Amen. Jag ber att du hjälper alla barn och unga som har en stökig hemmamiljö. Jag ber att du hjälper alla barn som är mobbade. Jag ber att du är med alla barn som känner sig ensamma. Jag ber att du hjälper alla barn och ungdomar som lider av psykisk ohälsa. Jag ber att du hjälper alla barn och unga som har dåligt nu i coronatiden. Jesus säger i Matteus 19 och 14: låt barnen komma till mig och hindra dem inte, för himmelriket tillhör sådana som dem. Jesus, vi ber att du ska hjälpa oss som en vuxen värld att inte hindra barn och unga att komma till dig. Utan vi ber att du hjälper oss som vuxna och som förebilder att visa vägen till dig. Hjälp oss att peka på dig med våra liv, med våra handlingar och med våra ord. Vi ber för varje barn och varje ung i vårt land Sverige. Vi ber att de ska hitta hoppet i dig, friden i dig och kärleken i dig. Och bara veta att det finns en plan för deras liv. I ditt namn, Jesus Kristus. Amen. Tystnad över jorden, när himlen kändes stängd och vår bön väntade svar. Det skrivits i Guds ord och profeterna det talat, att Herren har en räddning åt sitt folk. Vem hade kunnat tro att Guds löfte nu var här? Det vise böjde knä, medan heder gav sin lovsång. Världen skulle aldrig bli sig lik. Prisa
Jag är svag men ändå stark. Arm och fattig ändå rik. Jag var blind men nu jag ser. Allt som du gjort, allt som du ger. Hosianna, Hosianna, till Guds dyra offerland. Hosianna, Hosianna, Jesus dog och livet vann. Ner i strömmen vill jag gå för att halleluja! Jag heter Alejandro Gallardo och ansvarar för Frälsningsarméns arbete här på Centrumkåren Haga Mölndal. Jag ska leda ett bönområde som ligger mig varmt om hjärtat. Jag tänker på alla människor som har flytt hit till Sverige, som har flyttat hit på grund av kärlek eller som har flyttat hit för att man vill söka arbete och en bättre framtid. Det här är ett område som ligger mig varmt om hjärtat, dels för att jag är uppvuxen i en familj där pappa är från Chile och mamma är från Sverige. Så jag vet vad det innebär att växa upp i ett land och vara annorlunda. Jag har sett det på nära håll. Jag har också sett hur det i kårer ibland kan vara så att vi ska hjälpa människor från andra länder och inte riktigt ser den potential som finns i individen vi möter. Det är min bön att vi i Frälsningsarmén skulle få inviga många frälsningssoldater som kommer från andra länder, som talar andra språk och som har en djup erfarenhet av livet från andra delar av världen. Det är också min bön att vi ska vända om ifrån en storebrors mentalitet där vi inte riktigt ger personer förtroendet att själva vara aktiva i vår kår som ledare, underbefäl eller som pastorer och officerare i Frälsningsarmén. Det är också min bön att vi ska få se hur vi på grund av det, att vi står med öppen famn och välkomna människor hem in i vår gemenskap från alla folk och stammar, ska få se hur våra kårer växer till, både numerärt men också i ande och kraft. Och att det ska bli till välsignelse ut över hela vår värld.
Innan vi ber vill jag läsa från Jesu förbön från Johannes evangeliet kapitel 17. Och han ber så här. Sedan Jesus sagt detta såg han upp mot himlen och bad: Fader, stunden har nu kommit. Förhärliga din son för att sonen må förhärliga dig. Du har gett honom makt över alla människor för att han ska ge evigt liv åt alla dem som du har gett honom. Detta är evigt liv att de känner dig, den enda sanna guden och den som du har sänt, Jesus Kristus. Helga dem i sanningen. Ditt ord är sanning. Liksom du har sänt mig till världen så har jag sänt dem till världen och jag helgar mig för dem för att de ska vara helgade i sanningen. Men inte bara för dem ber jag, utan också för dem som genom deras ord kommer att tro på mig. Jag ber att de alla ska vara ett och att liksom du, Fader, är i mig och jag i dig, också det ska vara i oss för att världen ska tro att du har sänt mig. Och den härlighet som du har gett mig har jag gett dem för att de ska vara ett, liksom vi är ett. Jag i dem och du i mig. För att det ska vara fullkomligt förenade till ett. Då ska världen förstå att du har sänt mig och har älskat den som du har älskat mig. Låt oss be. Å Jesus Kristus, vi prisar och lovar dig för att du har kommit till jorden för att rädda oss. Jag tackar dig för frälsningens gåva, att den är till för alla folk och stammar. Och du ber så innerligt i din bön för alla de som ska komma till tro genom dina lärjungar. Och tack för att vi får sprida evangeliet till alla människor vi möter, oavsett vilket folk de än kommer ifrån, oavsett vilket språk de än talar. Och jag ber nu Jesus om förlåtelse för att vi har haft en attityd där vi inte riktigt har sett det du har sett i det individer vi möter. Förlåt oss när vi går in i någon slags storebrors attityd där vi klappar folk på huvudet och säger ja, det blir nog bra. Snart så ska du kunna hjälpa till, men du måste kunna svenska först. Och Jesus, jag ber om förlåtelse för det. Du ser varje individ som en potentiell krigare i namnet Jesus. Som en potentiell ledare i namnet Jesus. Som en potentiell andlig fader och moder i namnet Jesus. En som kan vara apostel, herde, lärare. Ja, ingenting är omöjligt för dig. Allt är möjligt för dig. Tack för att evangeliet kom hit i Sverige genom invandrare. Som tog med sig det glada budskapet om Jesus upp hit till norra delen av världen. Och nu ber vi Jesus Kristus, fyll våra kårer med män och kvinnor, barn, vuxna, gamla från alla folk och stammar. Låt oss få ta emot dem med öppen famn och välkomna dem hem in i kårfamiljen Jesus. Jag ser fram emot alla rapporter vi ska få under året, Herre. Där vi får höra om människor som har blivit invigda. Till soldater, civilmedlemmar, underbefäl. Åh Jesus Kristus, jag ber att du ska välsigna oss. Och att vi ska få bli ett i kårerna. Att vi ska få se, Herre, hur vi blir en gemenskap, Herre. Och att den bilden ska få bli en sån tydlig bild ut i våra samhällen runt om i Sverige. Så att människor ser att vi är ett. Låt din härlighet bli synlig genom oss. I Jesu Kristi namn. Amen. Oh,
ni få, sök så ska ni finna, bulta så ska dörren öppnas. Jesus har inte lämnat oss något alternativ. Han har gett en glasklar uppmaning, ja, vågar vi säga en befallning om att hans lärjungar ska vara bedjare. De ska vara människor som ber. Varför Gud väljer att verka på jorden som svar på bön, det kommer vi kanske inte att få något svar på förrän vi är i himlen. Vi kan ana att han längtar efter att få samverka med sina återlösta barn och på så vis också låta dem få en djupare insikt i hans makt, hans visdom och hans härlighet. Nu ska vi be härifrån Strängnäs och vi ska be över hela vårt land och vi ska be alldeles speciellt för människor som är trasiga. Vi ska be om helande, om läkedom, om upprättelse och allt vad det innebär. Från att få bli botad från sjukdom till att få en upprättad integritet och bli hel som människa. Och jag vill be utifrån den tro vi har i Frälsningsarmén. Tron på full frälsning för ande, för själ och för kropp. Och att frälsning faktiskt också kan översättas med helande. Att bli helad. Så låt oss be för alla dessa troende människor runt om i vårt land som behöver läkedom av olika slag. Låt oss be om att själavården får bli vår tids väckelsemöte på ort efter ort där Gud visar sin helande och läkande makt. Och låt oss också be om att sjuka får bli friska som en bekräftelse av det underbara evangeliet. Hörrni, älskade vänner, be så ska ni få. Sök så ska ni finna. Bulta så ska dörren öppnas. Och exakt det ska vi göra just nu. Så himmelske far, vi kommer inför dig med vidöppna hjärtan. Vi kommer inte som slavar, vi kommer inte i fruktan, utan vi kommer fria och frimodiga inför din tron. På grund av Jesu Kristi dyrbara blod. Tack för att vi får träda fram inför ditt ansikte och förhålla dig ditt ord. Sök mitt ansikte. Ja, ditt ansikte söker vi, Herre. Vi kommer inför dig och vi vet att du har öppnat vägen för oss ända in i det allra heligaste. Och du har själv talat med makt och myndighet och sagt att du är alla goda gåvors givare. Och vi vet att du, Gud, är ljus och inget mörker finns i dig. Du är den som kan bota alla sjukdomar. Du är den som kan befria från allt betryck. Ja, den helige andes kraft är mäktig att förvandla varje människoliv i enlighet med din längtan, din vilja, din plan och din dröm om att få se ditt rike komma på jorden. Så nu vill jag be för de människor som är i behov av läkedom runt omkring oss. Låt Frälsningsarmén få bli ett redskap i den store överläkarens hand 2021. Låt människor bli friska som svar på förbön. Låt människor få uppleva befrielse från rädslor och smärta och psykisk ohälsa och obalans. Tänk att vi ska få se en våg av befrielse från ångest, depression och psykiska saker som förslavar människor, Jesus. Vi ber också om andlig läkedom. Att människor blir lösta från det som villfarelser och felaktiga påståenden har skapat av andliga spänningar och förutfattade meningar och fördomar om dig, Herre. Låt din godhet få bryta igenom i varje andlig människa så att varje ditt barn ser att du är god, Herre. Herre, jag prisar dig att vi får komma inför dig och bara, ja, ropa om att du ska förbarma dig och tacka dig på förhand för att du ska göra oss till ett underbart redskap för din frid. Och jag ber här specifikt att varje kår, varje socialt center ska få bli en läkedomsstation dit människor kommer för de känner, här blir jag hel, här blir jag läkt.
Driv bort de krafter som gör att människor skulle kunna fara illa där ditt folk samlas. Och låt istället kärleken och nåden och friden, ja, hälsan få välla fram i varje frälsningsarmémöte, i varje kristet möte. Bekänn dig till oss från den största av stadskyrkorna i Stockholm till det minsta av bönhusen uppe i Norrland. Kom, Herre, och bekänn dig, Herre, till ditt verk, till ditt folk och till ditt folks böner. Vi ropar till dig om att 2021 ska få bli bönesvarets år, då åratal av rop och bön ska få bara bli besvarat, och du förlöser din närvaro som aldrig förr och slår det här landet med häpnad när elden faller. Åh, Herre, vi kan tro hur stort om dig som helst, och du överträffar ändå vår tro och våra förväntningar. Du kan göra mer än vi kan be eller tänka. Och det här har vi bett nu, och det här har vi tänkt nu, Herre. Och därför lämnar vi bönämnet i dina händer. Och jag ber att var vi än finns just nu, gör oss djupt medvetna om vår kallelse att bära din läkedom till människorna vi möter. Och för ditt stora namn och din ära skull vill vi be i Jesu Kristi dyrbara upphöjda namn. Amen. Vi ber Guds välsignelse, Guds närvaro, när vi nu ska lite till hans ord. Amen. God fortsättning. Det är en ganska normal och accepterad svensk hälsning på detta tidpunkt i året. Vi har fått flera hälsningar som har inkluderat detta uttryck. Och i det sammanhanget, så som två ledare som önskar att anpassa oss till svenska kultur efter bästa förmåga, är det absolut vår hälsning till er alla. God fortsättning. Men god fortsättning implicerar att det som har varit och det som nu är verkar att vara så trevligt, så bra, så perfekt att man ville kunna önska att ting skulle därför bara fortsätta på samma sätt. Och kanske är detta helt okej för det svenska folket som en hälsning runt julen och det nya året. Men är det tillräckligt som hälsning för Guds folk? Alltså Gud som är skaparen, som specialiserar i det nya. Den Gud som säger genom profeten Jesaja i kapitel 43, jag planerar allt att göra någonting alldeles nytt. Jag har redan börjat, ser ni det inte? Jag ska göra en väg genom öknen och strömmar i ödemarken. Nej, inte alls. Jag menar att ett folk som tillhör en sådan nyskapande Gud ska inte önska en god fortsättning utan en god förbättring. Och dessutom menar jag att det är just en förbättring om förfluten och en förbättring av nutiden att Gud har upptagit med för sitt folk, för dig och mig. Jo, det är sant att Gud älskar oss precis som vi är. Ingen frånstött. Men det finns en balanserande sanning. Gud älskar oss för mycket till att låta oss fortsätta som vi nu är. Han är i förvandlingsbranschen som Paulus beskriver i andra Korintierbrevet kapitel 3. Vi kristna kan vara speglar som klart återspeglar Herrens härlighet. Och allt eftersom Herrens ande arbetar inom oss blir vi mer och mer lika honom. Jag menar att Gud önskar att trycka på reset-knappen. Av flera skäl önskar Gud att vi börjar på nytt. Att vi startar om. Starta om är temat för denna talen. Starta om implicerar som oftast att
Det är något som inte är som det skulle vara. Att det finns något fel. I datavärlden till exempel, i rehabiliteringsarbete. Och det är precis därför Frälsningsarméns arbete mot porravhängighet har fått namnet starta om. Felen kan vara något som jag står ansvarig för på grund av felval eller i förhållande till saker som jag inte har något kontroll över. En annan persons dåligt val eller en naturkatastrof eller en olycka, en pandemi. Alltså omständigheter utanför min kontroll. 2020 har varit ett sådant tillfälle. Många av pandemins konsekvenser har medfört till utmaningar i vårt privata liv, i samhället och i vårt samfunds- och församlingsliv. Vi ställer om och inte i har blivit till ett stridsrop för samfund, för verksamheter och för församlingar över hela detta landet. Och i den process av omställning har flera uppdagat att det som var normalt, det traditionella som de hade varit nöjd med innan pandemin, att det var inte fullt så bra som man hade tänkt. Många har uppdagat att det de hade accepterat som den rätta sätt att leva livet, det rätta sätt att driva församlingsliv, att det verkade vara otillräckligt och otillfredsställande. Det har förändrat livsstil. Det har förändrat livssyn. Vi ställer om kunde lika gärna ha varit vi startar om. Pandemin fick många till att ändra livet för något som var bättre. Så pandemin som är fortfarande en stor del av vår liv ger oss alla anledning till att starta om. I höst lanserade Frälsningsarmén vår nya vision för det kommande femårsperiod. Visionen 2025 har rubriken Välkommen hem, livet med Jesus. Och det innebär ett upprop till förändring och nytänkande. En anledning för att Frälsningsarmén startar om som samfund, som olika kor, olika gemenskap och smågrupper. Och inte minst som individuella medlemmar. Och nu har vi precis börjat ett nytt år. Och det blir ända en grund till att starta om. Till att korrigera saker som har inte varit bra nog. Eller som helt enkelt har varit fel. Både i våra egna liv, i Frälsningsarméns församlingsliv och i Frälsningsarméns verksamhet. I bibelläsning från Josuas bok som Marianna läste tidigare har Guds folk kommit till en plats där de måtte ta valet. Enten att fortsätta som deras föräldrar i en trolös, besvarlig, meningslös vandring i öknen runt och runt utan mål, dag efter frustrerande dag, vecka efter frustrerande vecka och år efter frustrerande år. Enten öknens vandring eller att starta om. Joshuas och Israels omstart efter 40 års felaktiga hållningen och val ger oss viktiga principer om hur detta måste göras för att kunna lyckas. Och det hela börjar med bön, det vill säga en samtal mellan Gud och Joshua. Denna omstart ville aldrig ha varit möjligt om Joshua inte hade varit en bönens människa. Han hade byggt upp ett förtroende med Gud genom regelbundna bönestunder inför Guds åsyn. Vi läser i Andra Mosebok kapitel 33 så här. Inne i uppenbarelsetältet talade Herren ansikte med Mose, precis som man talar med en vän. Efteråt gick Mose tillbaka till lägret, men den unge mannen Joshua, Nuns son, som var hans tjänare, stannade kvar där.
Han stannade kvar i Guds närvaro. Samtalen som vi fick höra i bibelläsningen var utfallet av en lång process då Josua hade utvecklat sitt förhållande till Gud vid ett disciplinerat och regelbundet liv i bön. Och det var därför han kunde vinna seger som soldat i Israels här. Det var därför han kunde visa sådan tilltro till Gud när alla andra, bortsett från Kaleb, var rädda och valde att vända från ett inträde in i det lovade landet och gick tillbaka till öknen. Här i Andra Mosebok 33, vers 11, finns våran första start och om princip. Du kan inte gå in i det nya, det lovade landet, utan att du först har gått in i bönerummet. Ingen får starta om utan att ha använt tid i bön först. Därför är denna bönedagen, i starten av detta nya året, så viktig för oss i Frälsningsarmén. Det ger oss ett bra utgångspunkt för att kunna starta om. Och när vi läser igenom Guds ord till Josua i kapitel 1, verserna 69, så förstår vi vad det andra start om princip är. Du kan inte vara utrustad för det nya utan att du har använt tid i bön och lyssnar direkt från Gud angående uppdraget. Att starta om krävs att vi har övertygat, att vi har tillräckligt av förtroende. Ett sådant förtroende utvecklas bara utifrån ett sunt bönliv. Detta förtroende handlar för det första om Guds uppdrag i vers 6. Var stark och modig, för du kommer att bli en framgångsrik ledare för mitt folk. Det ska inta hela det land som jag lovade deras förfäder. För det andra, förtroende angående Guds ord, verserna 7 och 8. Du ska bara vara frimodig och stark, och du ska in i minsta detalj följa det lagar Mose gav dig. För om du gör det kommer du att lyckas med allt du företar dig. Viktigheten av att ha förtroende och adlyda Guds ord. För det ger lycka. Och för det tredje, den sista, förtroendes förhåll är i händel till Guds närvaro. Vers 9. Jag var frimodig och orädd. Lämna inget rum för fruktan och tvivel. Och kom ihåg att Herren din Gud är med dig vart du än går. Josuas respons, verserna 10-18, ger oss vårt sista start om princip. Du kan inte förbereda dig för det nya utan att blivit inspirerad genom gemenskap i bön med Guds folk i Guds närvaro. Första punkt, en gemensam förståelse av en plan, verserna 10-13. Då gav Josua alla Israels ledare följande instruktioner. För det andra, en gemensam överlåtelse till uppdraget, verserna 14-18. Lämna hustru, lämna barn, lämna boskap. Och för det sista, en individuell helgelse i gemenskap med församlingen. Kapitel 3, vers 5. Helge er, för i morgon ska Herren göra under bland er. Gud inbjuder oss till att starta om vid början av detta nya året med alla dess möjligheter. Han önskar att leda oss in i det nya han har förberett till oss. Både oss som individer, men också oss i smågrupper, i gemenskap, i kåren och som samfund. Jag planerar att göra någonting alldeles nytt. Jag har redan börjat. Ser ni det inte? Jag ska göra en väg genom marknaden och strömmar i ödemarken. Allt Gud vill ge, allt han vill göra för oss, i oss och genom oss, allt kan upplevas av oss om vi lever hela detta året som vi nu började, i bön, i gemenskap med Gud och i gemenskap med Guds folk. God fortsättning i bön vill betyda god förbättring, god förvandling.
Inte bara att vi då ställer om vår verksamhet, men att vi startar om som Guds folk. Så ha ett välsignad, meningsfullt, lärorikt, uppbyggande år, både för dig själv och för Guds rike. Amen. Du är Gud här i staden, du är kung över folket, du är herre i vårt land. Du är, du är ljuset i mörkret, du är hopp i förtvivlan, du är fri mitt i oron. Du är det. Finns ingen som vår Gud. Det finns ingen som vår Gud. Tämä kaupungin Herra, näiden ihmisten luoja, koko kansamme suoja, se on toivo toivottomalle. Rauha rauhattomalle, valo pimeyden yllä, se on. Herra, vertaista se ei ole. Herra, vertaista se ei ole. Större tid ska vi få se. Här nu kan mirakel ske i vår stad. Vi är den här med solen på hennes arm och har julistan prata hem kalpunkin. Du är skapelsens herre som skapade allting. Du är konungars konung. Du är. Du är kraft i vår svaghet. Du är kärlek oändlig. Du är glädje i sorgen. Du är. Det finns ingen som vår Gud. Det finns ingen som vår Gud. Herra, värdigaste Señor. Herra, värdigaste Señor. Hej och välkommen till Frälsningsarmén i Haparanda. Vi har fått bönområdet ett enat Guds folk. Vilket passar oss jättebra här uppe i Haparanda, för vi bor ju alldeles bredvid Finland och Tornio. Och vi som bor här uppe, vi brukar kalla det här området som Haparanda-Tornio. Vi lever som vänner här, fast det är två olika länder, men nästan som hand i hand som vännerna brukar göra. Och det här böneämnet, ett enat Guds folk, den passar jättebra för oss. För det är så som vi lever här. Och vilket viktigt ämne det är. Det var mycket viktigt för Jesus. Han bad under sin sista kväll med sina lärjungar, så bad han Gud att vi skulle vara ett i han, som han är ett med Gud. Och vi tänkte läsa från Bibeln några viktiga verser som berättar om det här böneämnet. Monica, vill du berätta eller läsa först? Jag läser från 1 Petrus 2:9. Men ni är ett utvalt folk, ett Guds eget folk, för att ni ska förkunna hans härliga gärningar, han som har kallat er från mörker till sitt underbara ljus.
ni som förut inte varit folk, ni som inte hade fått barmhärtighet, har nu fått barmhärtighet. Och passi fortsätter från Johannes evangeliet. Jo. Jag ber för dem. Jag ber inte för världen, utan för dem som du har gett mig. För det är dina. Allt mitt är ditt och allt ditt är mitt. Jag är förhärligat i dem. Jag är inte längre kvar i världen, men det är kvar i världen när jag går till dig, helige far. Bevara dem i ditt namn som du har gett mig, så att det är ett liksom vi är ett. Så länge jag var hos dem bevarade jag dem i ditt namn som du gett mig. Jag vakade över dem och inget av dem gick förlorad. Inget utom fördärvets man, för att skriften skulle uppfyllas. Nu kommer jag till dig, men jag säger det här medan jag är kvar i världen, för att deras hjärtan ska vara fyllda av min glädje. Låt oss be tillsammans. Och vi börjar med att be med Jesu egna ord från Johannes evangelium kapitel 17. Men jag ber inte bara för dem, utan också för dem som kommer att tro på mig genom deras ord. Jag ber att de alla ska vara ett, och att de ska vara i oss liksom du, far, är i mig och jag i dig. Då ska världen tro att du har sänt mig. Och den härlighet som du gett mig har jag gett till dem. För att det ska vara ett liksom vi är ett. Jag i dem och du i mig. Så att det är fullkomligt förenade till ett. Då ska världen förstå att du har sänt mig. Och att du har älskat dem så som du har älskat mig. Amen. Lever vi ut Jesu kärlek? Lever vi ut Guds nåd? Lever vi i försoning med andra människor i olika samfund? Gud, jag ber för enhet i Haparanda. Att vi blir ett enat Guds folk. Vi ber för Sverige. Vi ber för att du ett enat Guds folk i Sverige. Och ändå kan mirakel ske här i Sverige. Amen. Amen. Jesus, det är bara du som är.
Matteus kapitel 9 och vers 35 och framåt kan vi läsa. Jesus gick omkring i alla städer och byar och han undervisade i deras synagogor och predikade evangeliet om riket och botade alla slags sjukdomar och krämpor. När han såg folkskadorna förbarmade han sig över dem eftersom de var rivna och slagna som får utan herde. Och han sa det till sina lärjungar, skörden är stor men arbetarna få. Be därför skördens herre att han sänder ut arbetare till sin skörd. Vi kan se det i vårt land att skörden är stor, att det är många som fortfarande behöver tala som Jesus. Och vi har en längtan att Jesus verkligen ska komma över det här landet som en våg och verkligen svepa från norr till söder, från öst till väster, och människor ska bli förvandlade av Jesus. Men till det behövs arbetare. Och vi behöver be för detta, precis som Jesus uppmanar oss. Be att Gud ska sända arbetare till skörden, för att den är stor. Så först ska vi få tacka för de arbetare vi har, som likt här förkunnar evangeliet, som ber för sjuka och som betjänar människor med ett stort hjärta och engagemang. Låt oss tacka för dem vi har. Men låt oss också be. Låt oss be att Gud kallar på människor i vårt land, att de får det på sitt hjärta att resa till en stad eller en by eller till ett sammanhang och ge sitt liv där för Guds rike. Men låt oss också be att människor ska få Sverige på sitt hjärta som kommer från andra länder. Vi ser det redan, men låt oss be än mer att Gud ska sända missionärer från andra länder till Sverige och få med och bygga Guds rike i vårt land. Och så ber vi också om mod. Att det vi får på vårt hjärta att satsa för, det vi upplever att Gud lägger i våra hjärtan, att vi inte begränsas utifrån omständigheter utan får gå i tro där och be att Gud verkligen ska göra det möjligt och att vi gör det vi kan i detta. Så vi tackar för dem vi har, vi ber om fler arbetare och vi ber om mod att verkligen våga satsa. Tack Jesus för att du verkligen säger ditt ord att vi ska be och att du sänder och arbetar i skörden. Vi ber om detta. Vi ber om att du ska resa upp arbetare i vårt land och från andra länder som kommer hit Gud och får vara med och bygga ditt rike. Vi ber också Gud att där du lägger på vårt hjärta att vi ska få mod att satsa på det. Att gå den vägen Gud du kallar och inte låta oss begränsas av det vi kanske ser med våra naturliga ögon. Utan få se med dina ögon och få gå här. Så vi ber om arbete i skörden. I Jesu namn. Amen. Herrens ande är över mig, till Herren har smort mig till att predika glädjens budskap för de ödmjuka. Han har sänt mig att förbinda den som har ett förkrossat hjärta, att ropa ut frihet för de fångna och befrielse för de bundna, till att predika ett nådens år från Herren och en hämndens dag från vår Gud, för att trösta alla sörjande, för att låta de sörjande i Sion få huvudprydnad istället för aska, glädjens olja istället för sorg, lovprisningens klädnad istället för en modfälld ande. Tack Stefan. Välkommen till Frälsningsarmén i Borås. Vi är så glada för att vi ska få fortsätta att be tillsammans med er den här dagen. Vi har upplevt att vi ska be runt ordet frihet. Och vi känner att vi vill proklamera frihet över oss själva liksom, och över människor runt omkring oss. Gud han bara längtar efter att vi ska komma ut i det som han har tänkt. Så jag hoppas att ni vill vara med oss och be. Vi har upplevt att det finns några områden som vi vill be för. Men du har säkert andra områden som du
känner att det här behöver jag liksom komma loss i. Jag känner mig lite bunden i det här. Så vi kommer att börja och be, och så hänger du på där hemma. Så Jesus, vi vill bara tacka dig för att vi får möjlighet att i den här tiden be och proklamera din frihet över din skapelse, över hela din skapelse. Och vi vet att i dessa tider så råder så mycket rädsla i våran tid. Det är liksom det coronatider, människor är otroligt rädda för beröring, att träffa andra människor, och fruktan styr oss så otroligt. Men jag ber Jesus att du bara ska komma med din frihet. Jag ber att du ska komma med din frid över människor. Jag ber att du ska komma och omsluta ditt folk. I Jesu namn. Amen. Fader, vi ber också om människor som lider av skam och skuld över sitt liv. Herre, jag ber dig att du kommer över med din förlåtelse. Och jag ber om att din förlåtelse kan göra dem fria ifrån skuld och som skam. Jag ber dig, helige Ande, både nu och i framtiden, är du med dem och befriar dem i Jesu namn. Herre, vi vill tacka dig för de människor som du har tänkt ska tillhöra ditt rike, som du kallar idag. Och därför vill vi gå emot den otro som finns i vårt land. Vi går emot den i Jesu Kristi namn, och vi ber för skörden. Vi ber för din helige ande ska få framgång i människors hjärtan. Att få bli befriade och lära känna dig som sin Herre och Frälsare. Vi ber att ditt ljus ska lysa upp med människors hjärtan och ge frihet och frid i Jesu namn. Halleluja. Vi vill också be för människor som lever i ohälsa av olika slag, fysiskt och psykiskt, Herre. Vi ber att du kommer med helande. Du som är vår läkare. Det var våra sår, våra bördor, de bar du i din egen kropp upp på Golgata. Och vi vill förkunna frihet för den som lever under psykisk ohälsa och fysisk i Jesu namn. Halleluja. Och vi proklamerar till sist bara frihet över vår egen otillräcklighet. Jesus, tack för att du har kallat oss ut i frihet, och att människor får, att vi får lägga som, du bryter alla ok. Du bryter det som människor lägger på andra av förväntningar, ekorrhjul som vi springer runt i, som vi tror är livet. Vi ber dig att du bara kallar oss ut i frihet. Tack för att du ställer oss med fasta steg på en rymlig plats där vi bara får vara inför dig. I Jesu Kristi namn ber vi om detta. Och vi fortsätter och ber. Och du har säkert andra områden där du vill proklamera frihet. Så gör det nu, och så sjunger vi tillsammans. Frihet har ett namn, namnet Jesus. Gud signa dig.
från Norrköpingskåren. Det är jag, Elisabeth Gran och Johan Gran som arbetar som kårledare här. Vi ska börja med att sjunga tillsammans att din nåd är alltid ny. Att oändlig nåd mig Herren gav och än idag mig ger. Jag kommit hem, jag vilsen var. Var blind, men nu jag ser. Så vad vi kan förbereda oss på framöver. För någon gång så kommer det ju öppna upp igen och så får vi samlas. För vår bön härifrån, och jag hoppas att du vill vara med oss i den här bönen, är att det ska väckas en ny hunger, en ny längtan, kärlek att komma tillsammans, att få komma till Guds hus. Och inte bara att göra, ha en uppgift, sjunga eller spela så, utan när vi kommer till kåren, utan att komma till Guds hus för att vara.
Och när vi kommer att få komma inför Guds ansikte i tillbedjan, i lovsång eller höra Guds ord. Och så tänker jag att komma tillsammans i kåren, liksom i alla åldrar, och det får vara något gott. Från den unga, medelålders till den äldre. Och i enlighet med den här visionen som har lanserats under hösten, som säger välkommen hem, livet med Jesus. Just detta, livet med Jesus. Att det får vara det viktigaste för oss. Att det får vara en ny kärlek, en ny hunger, där Jesus får vara i centrum mitt ibland oss. Det är vår bön, vår längtan. Vi ber tillsammans. Ja, Herre, vi kommer till dig just nu med detta bönämne. Och vi ber, Herre, att du ska förbereda oss. Att du redan nu att bevara vår tro och hjärta, Herre, nära dig. Men att när vi får samlas här, att du också förbereder en ny hunger, en ny längtan att få komma till ditt hus, att få komma till kåren. Att längta efter att få komma tillsammans, bjuda med, men också att få komma med varandra, men få komma inför ditt ansikte. Där du, Jesus, får vara i centrum. Om det behövs en förnyelse av kärleken till dig, be att det ska ske så att det ska väckas så i oss. En ny eld, en ny längtan, Herre, efter dig själv, efter din helighet. Herre, jag ber så, svara på våra böner, Herre. Mobilisera våra hjärta, våra liv redan nu. Passionen för dig och längtan efter att få komma tillsammans. Vem vi än är, var vi än kommer ifrån. I ditt eget namn ber jag. Amen. Ja, Herre, tack för att vi får be till dig den här stunden. Tack för att vi får komma inför ditt ansikte, Herre. Och jag ber att du skulle föda en längtan i våra hjärtan, i våra liv, Herre. Att få komma till ditt hus igen. Att få mötas igen i lovsången, i tillbedjan och inför ordet, Herre. Ber att du bevarar var och en, Herre. Tack för att du ser varje person som har sin tillhörighet i någon kår här i Sverige, Herre. Tack att du ser den var och en, Herre. Och vi ber om ditt beskydd, Jesus. Vi ber om ditt beskydd, Herre. Tack att du finns hos dem, Herre. Och tack för att deras tro på dig skulle få bli starkare under den här tiden. Det ber vi om. Herre, vi lägger det här böneämnet inför dig, Herre. Just den här tiden. Amen. Fria, i dig har vi hopp, i dig har vi liv.
jag ser det så klart hur du räddat mig. Nåd med varje dag sjunger över mig, sjunger över mig. Det hopp som är genom allt, bara du Gud, bara din nåd, bara din sanning sätter oss fria. Det har vi hopp, att vi får vara förlåtna i dig. Tack Jesus att din friheten gäller den här dagen, Jesus. Tack Jesus. Ja, i dig så är vi fria, genom ditt blod finns förlåtelse. Och jag ska läsa från Johannes kapitel 1 och vers 14. Och ordet blev kött och bodde bland oss, och vi såg hans härlighet, den härlighet som den enfödde har från Fadern. Och han var full av nåd och sanning. I Psaltaren 119 och vers 60 så står det: summan av ditt ord är sanning. Och vi vet att Jesus var fylld av nåd och sanning när han mötte människor. Han sa till kvinnan som de ville stena: gå och synda inte mer. Han sa till kvinnan vid brunnen som han mötte, han talade om sanningen för henne, om alla män hon hade haft. Och det uppenbarade för henne om vem han var och att han var fylld av nåd och sanning. Han kunde säga sanningen, men han gjorde det i kärlek. Och vi ska be nu för att vi som Frälsningsarmé i Sverige ska få vara en armé fylld av nåd och sanning. Att vi ska kunna stå på ordet. För utan ordet så har vi ingen nåd, har vi ingen Jesus. Vi ska stå på ordet utan att vackla och samtidigt be om att vi blir så fyllda av Jesu kärlek så att människor bara dras till honom. Jesus, jag tackar dig Herre för att vi får komma inför dig tillsammans Herre. Vi får komma inför dig och bara ropa till dig om att du Helige Ande ska komma över din frälsningsarmé i Sverige. Och komma över hela kristenheten Herre. Och fylla oss med din nåd och din sanning Herre. Hjälp oss att stå på ditt ord Herre. Att inte kompromissa. Att inte slänga bort och välja bort det vi inte vill ha med. Utan helt och fullt bara lita på dig Herre. Men hjälp oss också att vara så fyllda av din kärlek Herre till människor Herre. Att människor dras in i ditt rike Jesus. Och jag bara ber om det Herre. Kom med din heliga ande. Kom med din heliga ande över oss Herre. Vi behöver dig. Utan dig är vi döda Herre. Utan dig har vi ingenting. Men i dig så kan vi vara fyllda av nåd och sanning. Att tacka dig för det Jesus.
Ja, Jesus, jag ber, Herre, att du ska komma med din uppenbarelse till oss på nytt, Herre. Så vi ser vad du vill tala till oss i den här tiden, Jesus. Och Jesus, jag ber, kom och tala till oss. Tala till oss ord, Herre, som gör oss fria, Herre. Som gör oss fria att tjäna dig på det sätt du vill, Jesus. Herre, tala till ditt folk idag, Herre. Bara du Gud, bara din nåd, bara din sanning sätter oss fria. I dig har vi hopp, i dig har vi liv, i dig har vi frälsning. Vi är förlåtna nu i dig. Från norr till söder, från väster till öster. Nu har vi gått från plats till plats i vårt land och det har blivit dags att avsluta vår gemensamma del på det här sättet. Och jag vill säga ett tack till dig som har velat vara med den här dagen och lyfta vårt land, lyfta vårt uppdrag i Frälsningsarmén i bön inför vår Herre Jesus Kristus. Tack! Och nu fortsätter vi, vänner. Nu fortsätter vi bönen, för vi vill se Gud i detta land. Glödhet är Guds närhet, hans härlighet brinner över oss. Han vill låta elden fall.
Jesus.